kommer det gå till omröstning i helgen här. Och kan Tiberg på plats. Hur tror du att det går? Ja, jag tror han blir bekräftad faktiskt. Jag tycker att mycket tyder på det när man nu lyssnar hur det låter. De har gjort den här utredningen. Det finns tveksamma röster, men de har ju ändå nu fått en utredning som de har bett om, och republikanerna tolkar den som att den friskriver Kevin. Vad får det för konsekvenser då utifrån framförallt demokratiska stödet för den kvinna som vittnade mot då Kavanaugh i förra veckan i senaten? Hur menar du då? Jag tänker att det finns ett stort stöd för hennes berättelse också, och om man nu väljer in Kavanaugh i högsta domstolen, vad får det för konsekvenser? Jag tror att det får ganska stora konsekvenser. Dels så ökar polariseringen som redan finns kring högsta domstolen. Man ska komma ihåg att den tar ju hand om väldigt, alltså får ju hantera väldigt mycket frågor av typen samkönade äktenskap, homosexuellas rättigheter, kvinnor, övergrepp mot kvinnor, aborträttigheter, den typen av frågor. Och där riskerar då högsta domstolens legitimitet att bli lite undergrävd av att den här mannen i en stor del av befolkningens ögon inte, så att säga, de tror inte på honom och litar inte på honom. Och det är naturligtvis otroligt negativt. Du, här i Sverige så pratar vi ganska mycket om Donald Trumps beteende gentemot. Här kommer en kvinna och vittnar och säger att jag har blivit utsatt för ett sexuellt övergrepp. Och så hånar han, alltså presidenten hånar den här kvinnan. Pratar man mycket om det i USA också? Alltså det finns ju tre stycken republikanska senatorer som är de som då ändå möjligen skulle kunna rösta mot den här domaren om det nu blir en röst på lördag, omröstning på lördag. Och alla de tre har kritiserat Trump i ganska hårda ordalag för det här, och inte bara de, ska jag säga. Så att det här, och även det här lyfts fram som något som ökar polariseringen, inte minst i den här typen av frågor. Mm. Kavanaugh skrev ju också en slags försvarsartikel i Wall Street Journal idag, där han bland annat bad om ursäkt för sitt animerade utspel, om man kan uttrycka det så. Är det här till hans fördel eller till hans nackdel? Ja, det kan man fråga sig. Jag tror i och för sig att de som redan är kritiska mot honom för hur han lät i förhören, och det var precis så, han var ju väldigt aggressiv, de kommer att fortsätta vara det, och de som stödjer honom kommer att fortsätta stödja honom. Alltså, jag är inte säker på att det minskar polariseringen så mycket. Jag tror att blir han vald så kommer han att vara tvungen att visa sig genom sin gärning det som han då möjligen skriver i ord, och det är frågan om han kommer att lyckas leverera på det. Ja, kanske en röst alltså så som imorgon. Tack så mycket, Ann Tiberg på plats i vårt.